tallrikarna är mycket enkla att göra. Få ingredienser och nästan inga kolhydrater. Dessutom så är de jättegoda. Jag använder fiberhusk i det här receptet för att få plättarna att hålla ihop. Fiberhusk är krossade syljonfröskal och är glutenfritt och helt utan kolhydrater. Vi äter gärna plättarna till frukost med ost och skinka eller som efterrätt med lite bär. Men de fungerar såklart också fint som ett snabbt mellanmål. Och de är riktigt härliga att ta med i matsäcken när det är utflyktsdags. Till det här så behövs ett litet paket keso, 2 ägg, 1,5 matsked fiberhusk, 1 nypa salt, 2 matskedar smör att steka i. Blanda alla ingredienser förutom smöret och kör med en stavmixer för att få en slät konsistens. Stek små plättar i smöret. Det blir cirka 8-10 stycken.